Kärleksresan Bachelor 2022 nådde under torsdagen sitt slut. Den nervkittlande säsongen mynnade ut i att Christopher Levi delade ut sin allra sista ros till Alicia Erleskog, medan Filippa Kronholm fick lämna Kreta utan kärleken. I det sista avsnittet av säsongen, efter sista rosen, nåddes tittarna av nyheten att Alicia och Christopher hade gått skilda vägar, enbart 2 veckor efter att de lämnade Kreta. Nu avslöjar Alicia för första gången detaljer om relationen och anledningen till uppbrottet. På Instagram delar nu Bachelor Alicia med sig om sin sida av uppbrottet, som enligt henne inte varit en dans på rosor. Christopher visade sidor hemma i Sverige som jag inte accepterar i ett förhållande. Det skedde även en händelse som för mig inte är okej, inleder Alicia sin förklaring som är postad via Instagram Story, och fortsätter. Christopher har bett om ursäkt för detta. Därav valde jag att inte fortsätta träffa honom. Därför blev vår relation så kort. Vidare skriver Alicia att hon fått meddelanden som antytt på att hon är falsk, men hon menar att det som visades i årets Bachelor-säsong var äkta, och att hon har varit sig själv genom programmets gång. Sluta hata. Sluta kommentera mitt utseende eller använda fula, grova ord. Jag har inte gjort något fel eller kastat bort en ros, jag visste inte då hur det skulle sluta, skriver hon avslutningsvis. We'll be right back.